Jag tänkte jag stannar hela natten tills jag får fisk. Alltså, jag får bli galen. Och så fick jag sms från brorsan. Hur går det? Och jag tänkte, jag har inte tid. Då var jag på väg hit. Och titta, det är en dubbla. En trippel till dem. Det är ju så när de går i stim liksom. Mm, precis. Här kommer klubbrekord. På sill. Fyra. Hoppas det. Nej, en tappade. Det är skitsamma, man måste få upp dem här. Det är ju tungt som fan. Filmar du? Ja. Är det röst också? Ja. Klubbrekord, klubbrekord. Plus middag ikväll. Med potatis. På tal om det, tog ni potatisen igår? Ja. Jag tänkte, jag vaknade klockan ett i natt. Tänkte, vad fan, jag la potatisen på stolen där. Jag hoppas de tog den. Ja. Jag vet inte om andra har gått och snott den. Nej då. Vilka jävla viskar. Och en släppte också. Ja, förmodligen den största. Ja. Är det? Vet du? Nej, men jag menar från på din. Min är det. Det känns som att det är... Min är garanterat fisk på. Sex fiskar! Där kommer. Titta! Oh. Oj! Då hoppas att det är kanon också. Jag har fått två fiskar. Nej, men jag också. Oj! Oj! Titta! Den var bättre. Ja. Hey. Nej, nej då, den är kvar. Var den stor? Ja, ganska. Åh, oh, den var ju jättefin. Femte. Fisken så. Ja. Okay. Oh, vad är det för tag? Är det för tag?
har ju nytt klubbrekord. Vet du, men och en dubbel är det. Det är en dubbel. Var därför det var tungt. Precis. Fick jag igår också? Det fick jag. Men de är så små. Ja. Åh, oh, det är en flyg. Jag har till och med som att såga. Åh, här får man ju kämpa. Oh. Här kommer det ju största fisken vi någonsin har sett. Är det så en dubbel? Precis. Nej, jag sitter fast. Där. Ja, man får pumpa upp den så här. Då är det stort. Kolla. Ja, men du har inte dragit åt den så jätte. Och vad kommer du? En rocka. Nej. Den var fin. Ja, men det var ingen höjning av klubbrekordet, men nära nog. Fem kilos pinbar. Och jag tackar. Du är lite inblandad där igen då. Måste vara en 3-4 dubbel. Det är en dubbel är det. Jo, men de är relativt stora bägge två. Ja. Då. Va? Ja, den. Fy fan. Snyggt. Jag jobbar ordentligt. Oj, oj, oj. Fan, det här väger 3 kilo. Eller 3 hektar. Jag kastar det utåt. Men du, nu är det klubbrekord. Yeah. Fick han i nyllet, ja. Vänta. Ja, men det är ju lillgrabben jag som var på. Va? Ja, bägge två. Ja, han har fortfarande sin kvar här. Ja, vi måste ha kommit över ett stim precis. Nej, jag skulle inte det.
riktigt fin. Middagen klarad idag.